Eftersom jag är född i flytt, min familj har upplevt på nära håll konsekvensen av att inte få vara, om man ska vara krass, så har det påverkat mig att jag vill se till att skapa ett samhälle där mina barn och de som finns omkring mig också kan få vara. Jag pluggade heltid, jobbade halvtid, hade min dotter. Jag fick en förståelse för hur man kunde både tidsplanera men också prioritera och också landa i på något sätt en riktning man ville. Så att den kombinationen, det är väl det jag har fått från Södertörn, och den flexibiliteten. Och så för mig så betyder det här en jätteviktig startpunkt där jag också kanske som person känner att då kan jag ge tillbaka eller skapa bättre förutsättningar för nya generationer av historiker som ska ut i arbetslivet. Men också hjälpa dem att rädda bilden av vad man kan bli.